Du, de har flyttat in nu i snickargården. Inte en enda tjej. Bara grabbar. Dumt, va? Bara grabbar. Vilken otur. Och hur många är de då? Tre. En lång fulen. Och så en liten knatte. Och en mitt emellan. Så fin hund så. Ja, men Pelle, vet du vad? Vad är det du tjatar om? Jag har lärt mig vifta på öronen. Jag ser. Det är i alla fall mystiskt det här. Igår kväll lyste det i fönstret igen och ingen bor där. Du kunde väl ha väckt mig? Tror inte jag försökte. Malin. Jo förresten. Tänk om Malin skulle gå och gifta sig med honom. Min farmor har en papegoja. Kanske jag får ända in i baljan. En sån liten busung. Får han vara ute och skuta revar mitt i natten? Nej, så sannoliken om han det får. Sitt inte och lek med maten. Du har inte ätit någonting. Nej, jag tycker inte om gröt. Vad tror du jultomten säger om det då? Han som tycker så mycket om gröt. Kan han få min gröt? Och idag startade inspelningarna på isen utanför Vaxholm. En gammal Vaxholmsbåt spelade sig själv under namnet Saltkråkan. Det är förresten också namnet på den ö där familjen Granqvist bor. Och dit Melkerssons just nu kommer på besök för att fira jul. Pappa Melkersson, det är Torsten Liljekronade. Och här ser vi regissören Olle Hellbom som var storbelåten med sina barnskådespelare. Och så filmens författare Astrid Lindgren. Vad det handlar om? Ja, det ska vi inte avslöja nu, men spännande kommer det att bli, lovade hon. Bengt Eklund är den andra familjefadern i filmen. Han som bor på Saltkråkan med hustru Eva Stiberg och barn. Bland vilka vi har Tjorven, skärmtrollet Maria Johansson. Hunden heter Båtsman och spelar en mycket viktig roll han med. Det är gott om djur förresten. En häst, en korp, en räv och en kanin bland annat. Till in i oktober ska nu inspelningarna hålla på, inte varje dag precis. Men vi ska få vara med om och följa årstidernas växlingar i skärgården som Astrid Lindgren känner väl efter 20 somrars vistelse här ute. Och de här barnskådespelarna som är mellan 4 och 18 år gamla, de har redan funnit varann och tycker att det hela är väldigt kul. Ja, och så har då familjen Melkerssons firat julen på Saltkråkan och reser hem till stan igen. Och Tjorven vinkar efter dem och ropar, kom snart tillbaka. Och det gör de också. Men det är en annan historia.